Samtlig information för både TV3 och ZTV hittar du också på TV3-textsidan 601. Inte att glömma. Varmt välkommen till Klubb Goa strax. Först lite nyheter från Update. God kväll. Åklagare har beslutat att återuppta förundersökningen mot de tre hockeyspelarna Christian Huselius, Henrik Talinder och Andreas Lilja. Brottsmisstanken är nu sexuellt utnyttjande. Det var i början av februari som de tre landslagsspelarna misstänktes för våldtäkt av en 22-årig kvinna på ett hotellrum i Stockholm. Förundersökningen lades då ner, men idag beslutade alltså överåklagare Birgit Thunved att återuppta den. Thunved anser att den förra utredningen hade klara brister. Man behöver fullständiga den här utredningen med ytterligare ett förhör och förordnas ett målsägande beträde för henne. Det har inte gjorts. Och sen behöver man analysera de blod- och urinprov som har tagits. Och sen finns det också personer som kan lämna ytterligare uppgifter i det här ärendet. Spelarnas ombud Leif Silbersky menar att det är medierna som bidrar till att målet nu tas upp igen. Hade de här utpekade männen hetat Johansson, Svensson och Nilsson och tidningarna och TV inte tagit upp det, så hade det aldrig blivit någonting på nytt igen. Den danska bron över Stora Bält rammades ikväll av ett 3,5 ton tungt lastfartyg. Fartyget kilade fast under bron och började brinna. Enligt danska medier så ska flera i besättningen ha skadats. Lotsen ombord lämnade fartyget strax före olyckan. Och färden fortsatte med radarövervakning. Danska sjöräddningen beskriver olyckan som den allvarligaste hittills vid Stora Bältbron. Statsminister Göran Perssons tankar om höjda kommunalskatter får nu kraftigt mothugg från de egna leden. Stockholms finansborgarråd Annika Billström menar att Perssons slutsatser är förhastade. Idag gick Annika Billström ut med kritik mot Göran Perssons lösning på kostnaderna för vård, skola och omsorg. Hon anser att det är fel att börja med att höja skatten, utan istället borde man satsa på att effektivisera den offentliga verksamheten, bland annat genom att dra ner på lokalkostnader och byråkrati. Ja, jag tycker att man ska pröva alla andra lösningar innan man diskuterar att skatterna ska höjas, därför att vi har världens högsta skatter. Men enligt Bosse Ringholm är besparingar något man redan arbetar med. Det handlar ju om att varje kommun måste alltid effektivisera sin verksamhet, liksom statens myndigheter också, så att det ingår ett löpande vardagsarbete. Sen det inte räcker, och det är de lägena man bör diskutera annan finansiering. Och vi tycker från socialdemokratiskt håll att skatter är den mest solidariska och rättvisa finansieringsmetoden. Närmast väder, redaktionen tackar så mycket för ikväll. God natt. Vädret presenteras i samarbete med Fritidsresor. Ja, god kväll. Det är inte bara vi som har haft kallt, utan det är kall luft som täcker stora delar av Europa nu också. Det är egentligen bara... Så blir det mulet väder i större delen av landet. Och vill man se solen, ja, då får man bege sig till den södra delen av landet. Där kan den visa sig. Och med det så vill jag önska er en trevlig kväll.